The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Let's Playen här på min kanal, hörni. Idag... Bah! Du, hör du? Ja, fasen är det där? Kom här och bara gör sådär. Hörni, idag så ska vi göra en kycklingfarm. Vi behöver ha mat. Jag har mina brödisar, de är snart slut. Och det är en till där som vägrar. Bam! Så, bam! Sådär, tack så mycket. Vi ska göra en kycklingfarm. Och jag har förberett lite grann. Jag har min lilla kyckling här som har gett mig lite ägg. Vad den här egentligen gör, det är att den, han lägger ägg varje morgon. Titt som tätt. Så att, ja, han funkar skitbra. Vi ska använda honom idag. Så det vi ska göra, vi ska bygga en liten farm. Och det vi behöver göra då, det är att vi behöver ha lite järn. Och det är frågan om vi ens har någon järn. Visst måste vi ha järn, hörni. Shit, där har vi lite iron nuggets. Hur många får vi på den? Vi är 3 stycken. Vi behöver ha... mycket har ju gått åt till mina hoppers. Men jag kan ju tycka att vi borde ha järn. Där har vi 4 stycken, 7 stycken. Det är perfekt. För det ska räcka till en minecart. Bam! Hörrni, vill ni se mer Minecraft, glöm inte att trycka en tumme upp då. Så det vi behöver ha en kista. Vi behöver ha... vad ska vi ta ur gottepåsen här? Behöver vi ha en hopper? Jag tror att vi behöver ha en hopper. Vi behöver definitivt ha en comparator. Och vi behöver ha observers. Sen, jag tyckte jag såg en liten bucket någonstans. Där, den behöver vi också. Vi behöver ha lava till den här. Den här kommer vara helt automatisk. Frågan är om vi kan göra såna här snygga slabs. De där, oh yeah. De där ska vi också ha. Vi behöver ha en sån typ. Vi måste ha en sådan här nämligen. En sådan och en sådan. Vi byter plats på dem. En sådär. Minecraft. Minecart with hopper. Oh yes. Så behöver vi ha massor med byggblock. Det har vi där. Vi får bygga en vanlig sten. Vi behöver ha... vad är det de heter? Dropper. Dispensers. Dropper. Det är dispenser. Och det är med pilbågen. Och då är frågan, har vi någon string? Alltid det här samma letandet. Mer järn. Tyckte jag så mer järn någonstans. Vi behöver ha en sån där med. Och vi behöver faktiskt ha en sån till. Visst är det. Så där, string. Redstone. Vi har ju pilbåge, men det måste vara en hel fungerande pilbåge. Frågan är vad vi kan ha grejer. Har jag någonting här nere i mitt lilla kistrum? Jag har faktiskt ett kistrum. Som jag satt här, men jag har absolut ingenting där. Jag behöver ha string. Och jag är utan string. Vi har 2 stycken. Vi behöver ha 4 stycken till. Så låt mig springa och leta efter spindlar så att vi kan fortsätta i alla fall. Så där, ja, då har vi dem klara, hörni. Vi har string, 9 stycken. Vi har lite spindelögon.
Och vi har lava som jag plockade upp. Där! Så nu ska vi göra våra dispensers, va? Det är dispensers. Jo, visst fasen är det dispensers. Den här farmen, jag älskar de här små farmarna. Jag vet att jag har en sån här på 90GQ som är väldigt, väldigt gammal. Och den genererar ju faktiskt fortfarande kycklingar. Så att, ja, vi placerar ut den här så länge. Jag kommer ju flytta alla mina farmar efter ett tag. Dit bort, när vi bor på... vad heter den? Svampön. Mushroom Islanden. Okidok. Så det vi då ska göra, det är ju... Vi behöver ha den... Om vi ska ha farmen här... Så tänker jag mig då att vi har... kista så... Där, och vi behöver ha en hopper, gå in i den där, så där ja. Den här... Den ska vara på så. Och sen ska vi då sätta... vi kan ju sätta block så där. Vi kan sätta den där med. Så, det här blir skitbra. Det där blir så jäkla bra. Och den sätter vi så. Så där. Den här är ju där. Vi gör så, där. Den här ska de stå på. Så att vi behöver hem. Jag behöver fixa till mina dispensoarer. Samtidigt som vi ska sova lite grann. Vi behöver ha dem. Vi behöver ha pinnar. Vad har vi pinnarna då? Där har vi pinnarna. Beep. Så. Då ska vi se. Bow. Vi gör... En bow och en bow. Sen gör vi dispensers. Dispensers. Två stycket. Sådär. De här kommer ju skjuta ut ägg och lava och hela faderuttan, hörni. jag tror att det här kommer funka. Vi behöver ha en sak till. Och det, vi måste ha en liten matta. Jag vet inte vem som är upphovsman till den här designen. Det var någon på Reddit. Det var en Reddit tror jag såg den där. Men det står inte vem som är upphovsman till den. Så hitta den så kommer det stå i beskrivningen. Om jag kan hitta den på detta. Men de här är ju ganska snarlika. Allihopa egentligen. Så att ja, det är svårt att säga vem som är upphovsman till just den här. Och ska vi se, kan vi göra trapp av dem där? Det kan vi. Men frågan är om vi inte ska göra den här. Vi gör det. Vi ska ändå riva den sedan. Där glas där. Så, 20 stycket. Räcker det? Det gör det säkert. Det gör det säkert, hörni. Så, då ska vi se. Vi behöver ha dem där. Vi sätter dem så. Då tar vi den. Sätt en sån här trappa. Inte så i alla fall. Inte så. Vi sätter den så. Och den andra, kan vi sätta den här? Då kommer vi alltid in i den. Och skulle vi kasta ner någonting i den nu så kommer det komma ner den där. Det är helt perfekt. Den funkar ju som det ska. Det funkar som den ska här, va. Så här vill jag då ha sådana block. Så. Så att vi kommer åt den där. Okej. Här bak då. Så ska vi då ha dispensern. Och då sätter vi den där. Nej. Vi gör så där. Vi sätter dem så där. Blir mycket enklare då. Så där. Boom.
Där har vi dem. Den här kom ju. Dispensen skickar ut droppen. Den bara ploppar ut den. Annars får vi byta dem helt enkelt. Det är inte svårare än så. Det är faktiskt inte det. Men i alla fall. Om vi kan sätta de här. Vi behöver ha en. Dropper dit. Där. Vi behöver ha en matta därpå. Från den här så ska vi då mäta. Med en comparator. Sen ska vi ha en observer. Och då hoppar vi och sätter den så. Och jag vet i fasen om den ger. Ser ni där uppe? Titta här på den här delen. Så ser ni att det blinkar till där. Men den ska inte vara i subtraction läge. Utan den ska vara helt vanlig. Okej, då kör vi vidare. Boink, boink, boink. Där. Så. Här kommer ju de stå. De små liven. Så. Så vi sätter dem två så. Där kommer vi ha kycklingarna. Bebisarna kommer stå här nere. Och när de växer upp, om vi säger. Så kommer de att bli triggade av lavan och dö. Helt enkelt. Ja, men hur... Vi kan göra så här faktiskt. Gör vi så. Där. Ta bort båda två. Sätta tillbaka den. Så ska vi ha dem här nu. Bam. Man är inte dum, hörni. Man är inte dum. Så. Hur många? Vi har bara en kvar där. Okej. Okay. Så. Det. Smack, smack. Så, jag skulle vilja, här skulle också vilja man se de här kycklingarna som är här, det är de som kommer lägga äggen. Så att vi gör så. Frågan är om vi har mer glas. Vi borde ha ett glas här. Någonstans. Och de kycklingar som är där i, och oh yes. De kommer ju vara morföräldrarna och farföräldrarna och hela faderuttan här nu, va? Så att, boink, där. Så tar vi de här. Så. Nu ska vi se. Om vi gör det här rätt nu. Så. Där. Frågan är. För vi ska ju. Där ska vi ha sånt i alla fall. Det jag tänker mig nu. Det är att om. Jag skulle nog vilja ha. En lampa där. Kan vi ha en glowstone? Eller har vi. Nej, vi har ingen sea lantern. Vi har ju inte det. Men glowstone ska vi ha. Så. Zup. Boink. Då blir det lite lyser på. Jag vet en sak till vi behöver ha. Som kommer göra det helt fantastico. Jag tror jag har de här i festen. Där. I och med att vi kör samma stil här överallt. Förutom där då. Men här ska vi definitivt ha det. Tjup och tjup. Så. Där. Här ska vi ha. Boop. Så. Nu är frågan. Om den här. Jag tror vi behöver ha en vägg till där. Den här. Får vi behöver ha den här. För jag vill ju på något sätt kunna öka på mer kyckling än den här. Men den här ska ju kunna trigga den där. Och det tror jag faktiskt att vi kan göra så här. Att om den här sitter så. Så här. När den här ger utslag från den här. Så kommer den här. Ja, det här kommer bli bra. Det kommer bli så bra.
Det är så kul att döda kycklingar. Balap, balap, balap. Så. Där. Men vi kommer åt den där. Så. Då får jag. Vi lägger in den där. Hämta lite kycklingar här borta nu. För den här har ju gjort ett par stycken åt oss. Så. De här ska bli helt färska kycklingar. Och då är frågan, hur kommer det här fungera? Ja, jag ska visa. Här ska vi då kasta ner. De här kommer ju växa upp sen. Och bli stora. Och när de väl blir stora då, så kommer de att ge oss det här. Och jag ska visa. Där har vi, de där får vara så. Och så sätter vi den så. När kan jag dema detta på något sätt? När så här. Om det kommer om vi gör så här. Japp. Då är frågan, har den här av Silk Touch? ibland går det inte som man vill. Boink! Men på ett sätt gjorde det ändå. Men här ska vi då ha ner. Tänk er nu. Där. Den här kycklingen som är där. Vad tusan står du på? Han står jättekonstigt. Du dog. Okej. Du dog. Ibland går det verkligen inte som man vill. Hörrni. Det går inte som man vill. Men en sak är säker. Det går åt mycket ägg. Det går åt mycket ägg när man gör den här. Man kastar där. Där sjönk han ner. Helt perfekt. Så. Den. Bam. Så. Han är ju där i. Så om de här får ett ägg här nu. Boom. Vad händer då? Ingenting. De åker in i den där. Vet ni vad? Jag tror jag har glömt, missat någonting. Jag har inte glömt någonting. Jag har missat en sak bara. Så vi ska gå och lägga oss. Jag tror att vi behöver ha... Vi kan inte ha... fulla block där uppe. Utan vi måste ha redstone. Och det har vi på oss. Bra. Så att... här, då ska vi se. Den ska ju vara där. Så. Boom. Här. De här, vi behöver ha redstone där. Och vi behöver ha redstone på den där. För den vet vi ju... vad heter det? Signal. Och då kommer den här triggas och ge... Ja, det där tror jag kommer bli bättre. Så. Vi smäller in en. Ser ni? Men de åker in där. Frågan är hur vi triggar dem. 9. De här kommer fyllas med ägg. Så att om vi... Titta här nu ska vi se. Vi har 9 plus 15. Vi lägger 16 där. Smack in den. Så kommer den. 16 plus 6 stycken. Då har han skjutit ut några stycken. Är ni med hur det funkar?
Vi lägger in 6 stycken. Han har skjutit ut ett ägg. Och nu är 5 stycken. Plus 15. Så han skjuter ut 2 stycken och en blev sån här. När de här sen växer upp, det är då det finurliga i kråksvängen kommer. Då kommer de bli tillräckligt höga för att komma upp halvvägs här. Och då kommer de dö i kycklingarna. Eller i lavan. Och ja, ni vet vad som händer då, va? De dör! De dör! Och då får vi kokt mat rakt ner i den här. Så att det jag ska göra nu, det är att jag kommer vänta till de här vuxit upp. Och sen aktiverar vi den här igen. Och trycker ut. Så får vi se hur det blir. För det har ingen där nu. Så att ja, jag går AFK lite så... Så tittar vi till dem här alldeles strax. Nu ska vi se, hörni. Jag tror att de har vuxit upp allihopa. Jag har fyllt på lite grann också. Så det är väldigt många där inne. Men det ser mer ut än vad det är. Jag tror att det är 20 stycken någonting där inne. Men ja, de funkar. De här vuxit upp i alla fall, vissa av dem. Och om vi nu går in här igen. Så ska vi se hur det här kommer fungera. Vi har ingenting där i. Men vi slänger i alla de här, lägger 16 ägg bara bam, sådär. Så ni eller? Åh, vi får kokt kyckling och fjädra och vanliga kycklingar. Kan vara att den någon som hoppar någonting. Men oj, de där ska inte vara där. Hur kom de in? Ja. Det var ju vissa som flydde ju. De dödade vi. De har ju säkert ramlat ner den här. Men om vi nu tar 16 där, lägger in så igen. Vad händer nu? Vi fick mer kött. Det är så bra att den här funkar. Och den funkar ju så fantastiskt bra också. Så att så. De där funkar där de ska vara. De där funkar där de ska vara. Och vi får kukt kyckling. Hörrni, det här är fantastiskt. Det är fantastiska nyheter, hörrni. Men gillar avsnittet idag och vill se mer av den här serien, så glöm för guds skull inte att trycka en tumme upp, glöm att kommentera och prenumerera, så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då. Oj, jäklar. Hej då.